online, ready to initiate. Kommer jag vara på motsatta sidan resten kväll? Du sviker oss igår. Sitter och gömmer sig i liksom i ett ställe. Ja, ja, precis, som commander. Den missar du. Den gick dit. Ja. Jag skickar på den snipern där. Ja. Jag fick... Yes! Du jävla bög! Yes! Yes! Andra gången. Han var just nej, jag var där. Lämna skyddsrummet du sitter i och ger ut i verkligheten. Ja, typ.